Och så låter vi min högsta chef, också generaldirektör för Försäkringskassan, komma upp och summera lite grann. Reflektera vad vi har hört idag. Nils Öberg, varsågod. Tack Niklas, och stort tack till alla som har bidragit till dagen. Jag seglar på små moln. Det är härligt faktiskt att få tillbringa en hel dag med människor som vet vad de pratar om. Jag höll på att säga för en gångs skull, men jag sa inte det. Jag tar med mig några saker härifrån idag. Och det blir ju lite dystopiskt när man fokuserar på just felaktiga utbetalningar och bidragsbrott. Så jag tycker ändå det är värt att notera att det går ju att göra någonting åt det. Och det är också ett väldigt starkt budskap idag. Och vi märker ju väldigt tydligt i Försäkringskassan skillnad när vi också har politiken med oss. Vi har fått väldigt mycket, måste jag säga, av det vi har begärt under senare år. Och jag fick lite siffror bara häromdagen på skillnaden när det gäller våra återkrav. Efter det att vi har fått möjlighet att ha direkt verkställbara beslut. Det vill säga att när vi ställer ett återkrav så går det, och inte får tillbaka pengarna, så går det direkt till Kronofogdemyndigheten. 45% av alla som får ett återkrav betalar omedelbart. 30% lägger omedelbart upp en avbetalningsplan. Så såg det inte ut innan vi fick de reglerna. Så att det går ju att förändra, och det blir bättre om vi får regler på plats som underlättar arbetet med att både förebygga och i efterhand rätta till de fel som begås. Ja, men jag tänkte på, det är några saker som jag har funderat på under dagen. Jag pratade lite heder och samvete på morgonen. Och om det är någonting som jag är väldigt stolt över och som jag tror enar oss i Norden, det är att vi har byggt samhällen som har skapat väldigt mycket tillit. Tillit mellan människor och myndigheter, och det där ska vi vara rädda om. Det är ett värde som vi måste förvalta långsiktigt. Det är ju också ett skäl till att vi behöver göra ännu mer när det gäller felaktiga utbetalningar, eftersom det river tilliten, både mellan människor, apropå den sista idioten som håller fast vid det hederliga beteendet. Det är klart att någonstans finns det en tipping point när det där rasar iväg. Vi är inte där ännu, tror jag. Men det finns en sån tipping point, och dit ska vi såklart, där ska vi inte hamna. Men det här med tillit då, jag tänkte på, vi driver ju nu i vår egen organisation rätt mycket den fortsatta digitala transformationen. Och en del i den handlar ju om automatisering. Och vi har varit inne på det några gånger här under dagen. Alltså, ska man ansöka eller ska man inte ansöka? Och det där finns det anledning, tycker jag, att fundera över på principiell nivå när vi fortsätter utveckla de tekniska systemen för hur vi interagerar med våra försäkrade. För det finns en risk, tänker jag, med en fortsatt hög automatiseringsgrad eller funderingar på att medborgare inte längre behöver vidta några åtgärder överhuvudtaget för att få de ersättningar som man har rätt till. För det första bör vi avlägsna oss ifrån behovsprincipen mot en rättighetslogik istället, vilket jag tycker man bör fundera på. Men det andra är ju faktiskt också att vi anonymiserar rätt mycket av interaktionen mellan myndighet och medborgare, om det är så att vi aldrig har kontakt med varandra. Och där tror jag också att vi riskerar att tappa någonting väldigt viktigt och värdefullt i det som är vår nordiska kultur och vår nordiska myndighetskultur. Så den behöver vi vara lite aktsam kring. Och jag tror att det finns kopplingar där också till AI-utvecklingen. Och jag har ju min bakgrund egentligen under många år i rättsväsendet och på området brott och straff.
Och rör man sig där tillräckligt länge så inser man att väldigt många som är aktiva där är ju inte jättebegåvade, ärligt talat. Om man inte organiserar sig. Där vet vi ju att här finns det väldigt, väldigt mycket kunskap, och det ser ju vi också i Försäkringskassan, att de strukturer som systematiskt försöker plundra våra system, det är inga dumbommar som är aktiva. Det är stora pengar, de har mycket resurser och de är väldigt teknikorienterade. Och apropå AI och det vi pratar om idag, så tror jag att vi har anledning att vända på det perspektivet och fundera också över vad sysslar de här andra med när det gäller att utnyttja den tekniken. Och där börjar vi redan se en del tecken på hela automatiserade ansökningar och hela automatiserade AI-genererade bedrägeriförsök. Och där tror jag att vi också behöver ganska tidigt fundera över vad vi kan komma på för typ av spärrar för att förhindra den utvecklingen. Vi har alla begränsade resurser, kommer inte att ha möjlighet att behandla enormt stora volymer av uppenbart ogrundade ansökningar. Det finns en kostnad kopplad till det. Och där tänker jag att man också måste fundera över vilket ansvar som vi också avkräver våra medborgare när det gäller hur de närmar sig välfärdssystemets myndigheter, eftersom någon ska i slutändan betala det hela. Jag tror på ömsesidighet. Välfärdsstaten bygger på en idé om ömsesidighet. Det är inte ett ensidigt åtagande från stat, kommun och landsting att erbjuda hjälp och stöd. Det finns ett motkrav. Och det motkravet ska vi vara väldigt tydliga med. Och det är faktiskt att man levererar och lämnar ifrån sig korrekta uppgifter. Antingen genom att vi får hämta dem där de finns, eller att man själv producerar dem, men att man tar det ansvaret. Och gör man inte det, ja, då måste det bli konsekvenser. Så där någonstans tror jag vi behöver bygga en långsiktig strategi för att öka kontrollverksamheten, öka effektiviteten i kontrollverksamheten och förhindra att de surt förvärvade pengar som folk bidrar med för att vi överhuvudtaget ska kunna upprätthålla den här nivån av välfärd som våra länder har byggt upp under väldigt, väldigt lång tid. Ja, där behöver vi göra ännu mer. Men tusen tack för idag. Jag tycker det har varit väldigt värdefullt och har fått med mig väldigt många bra perspektiv. Ja, och för att avsluta konferensen så välkomnar jag upp Anna Tenje, socialförsäkringsminister. Välkommen. Tack så mycket, och stort tack måste jag ändå säga då, både till Försäkringskassan, Socialdepartementet, Niklas, fantastiskt modererat, och alla andra som varit inblandade i den här konferensen, men framförallt till er som tog hit och tog er tid att sitta ner och delta med väldigt intressanta frågor dessutom. Jag tycker att det här är otroligt värdefullt. Det här är frågor som definitivt ligger i tiden. Detta är oerhört viktigt, inte bara för att den organiserade brottslighet som vi ser nu, som är extremt systematisk och väldigt smart, och precis så som Nils beskriver det, definitivt inte består av några dumbommar. Den är systemhotande. Och det är viktigt. Det är lätt att bli lite depp och dystopisk när man tänker på detta, men det är ju på den här fina legitimiteten, eller vårt välfärdssystem, eller våra länders välfärdssystem, bygger ju på tillit, på förtroende och på samarbete. Det är klart att undergrävs den och den riskeras, ja, då undergrävs också våra gemensamma system. Och så kan vi givetvis inte ha det. Men jag ser ju detta som en enorm potential. Alltså precis på samma vis som att detta kan vara väldigt dystert och tråkigt att se att våra välfärdssystem utnyttjas på det här viset, så finns det lika stor anledning att se väldigt positivt på detta, genom att om den organiserade brottsligheten nu har organiserat sig för att ta pengarna, så finns det ju all anledning i världen för oss i våra respektive länder, bland myndigheterna, att organisera oss på ett smart sätt, och mellan länderna, inte minst då i Norden, att organisera sig så att man hela tiden kan ligga steget före. Så att pengarna, våra gemensamma skattemedel, att de hamnar hos de som verkligen har rätt till det och som är i stort behov av det istället. Och jag tror definitivt att det är
med rätt engagemang och med rätt myndigheter och framförallt med rätt medarbetare på våra myndigheter så kommer vi nå stor framgång här. Och min regering och för min del så ligger de här frågorna oerhört högt upp på dagordningen. Och jag leker ju själv med tanken när jag nu budgetförhandlar med finansen att vi ska se någon slags provisionsbaserat. För jag ser ju den enorma potentialen för Socialdepartementet och för Försäkringskassan och Pensionsmyndigheten att liksom på något vis liksom få prestationsbaserad återkoppling på detta. Nej, skämt åsido, det finns ju otroligt mycket pengar att hämta här. Men det är ju så mycket andra viktiga principer, viktiga demokratiska ideal som står på spel. Så jag är jätteglad över att få ha deltagit här idag, fått lyssna till goda exempel, för goda exempel är det och de är viktiga att sprida. När vi lite skämtsamt pratar om den svenska exporten av den organiserade brottsligheten till Norge så är man ju inte direkt stolt. Jag pratar gärna om musikindustrin eller skogsindustrin och sådana delar. Men det är klart att det ändå liksom sätter ju liksom lite fingret på det hela vad det handlar om. Men när man finns där och när man samarbeta och verkligen hitta verktygen för att trycka ner, ja, då poppar det ju upp någon annanstans. Det har vi sett inom välfärdssystemet i Sverige och då gäller det ju att inte bli uttröttad utan finnas där och trycka till. Och då poppar det någon annanstans och då kan det vara att Finland får svenska problem eller för den delen att de fortsätter i Norge. Och då får vi väl i sådana fall då ha danska straff för svenska brott och danska straff för norska brott eller vem vet. Så vi får samarbeta kring de goda exemplen och se till att vi verkligen se till att vi knäcker den organiserade brottsligheten och se till att upprätthålla de fina demokratiska värdena och de fina välfärdssystem som vi har i våra respektive länder. Så stort tack för engagemanget och stort tack för alla bra frågor och viktiga inspel. Tack!